Vilken underbar eftermiddag här ute på landet. Hej på dig, Harvey. Mm. Kollar du om de där grödorna är redo för att skördas? Vad tror du, Harvey? Är de klara? Du har rätt. De här majsplantorna är jättestora. Dags att åka och förbereda din skördetröska. Vad gör småbilarna? De smyger på Harveys fält. Såg du lille Tom och lille Ben nyss, Harvey? Hörrni ungar, ni får inte vara där. Det är farligt nu under skördetiden. Det verkar som att du kommer att behöva hjälp. Oroa dig inte. Bilpatrullen vet vad som behövs göras. Hej bilpatrullen. Harvey behöver skörda sina grödor. Men två småbilar har smugit ut på fältet. Kan ni hjälpa till att få dem därifrån? Tack killar. Tack och lov att ni kunde komma så snabbt. Det börjar redan bli mörkt. Bra idé, Matt. Om du använder din megafon och säger till småbilarna att komma ut så kommer de säkert att lyda dig. Spelet är slut, ungar. Bilpatrullen här. Dags att försvinna från Harveys fält. Snabbt, det börjar bli mörkt. Ni vet vägen därifrån, eller hur? Oh-oh, vi får hoppas att Matt tar en annan plan. Det spelar ingen roll, Matt. Småbilarna kommer gärna ut. Men de hittar inte vägen och de kan inte se över de höga grödorna. Det är en jättebra idé, Matt. Hector, kan du flyga över fältet och se om du kan se dem? Frank, ditt jobb är att åka in på fältet och följa Hectors anvisningar tills du hittar småbilarna, okej? Och Frank... Mata ut vattenslangen medan du kör. Du kommer att förstå. Kan du se dem, Hector? Du har rätt. De där lysarna måste vara lille Ben och lille Toms. Och där är Frank. Ger du instruktioner till Frank? Kanon, det funkar! Oroa er inte, småbilarna. Hjälp er på väg. Du hittade dem, Frank. Nu är det bara en sak till att göra. Hitta vägen ut. Men det blir inte lätt när det är så mörkt. Inte ens med Hectors hjälp. Självklart. Matt måste ha sagt till dig att mata ut din brandslang så att du kan följa den tillbaka. Lille Ben, lille Tom, allt ni behöver göra är att följa Frank.
Frank är på väg tillbaka nu med småbilarna i följer. Tror du att du ser dem här? Där är de. Tack och lov att alla är i säkerhet. Snyggt jobbat, killar. Ni hittade småbilarna och räddade dem. Och nu kan Harvey skörda sina grödor på ett säkert sätt. Det stämmer, det är för mörkt för att skörda nu. Men det är inte för sent för munkar. Tack för allt, bilpatrullen. Och småbilarna, kom ihåg att hålla er borta från Harveys fält i framtiden. Bilpatrullen. Ah, det börjar på ännu en underbar dag i Bilköping. Det verkar som att Matt och Frank är ute och patrullerar tidigt idag. Men vänta nu, varför är det så skräpigt? Vi får hoppas att det inte finns fler överfulla soptunnor. Vi borde kolla nästa kvarter. Ja, ni grabbar har rätt. Det här skräpet är överallt. Wow, det är mer sopor här. Det verkar finnas på varenda gata i Bilköping. Det är till och med sopor utanför sjukhuset. Oroa dig inte, Amber. Matt och Frank är redan inkopplade på fallet. Va? Måste du stänga ner sjukhuset till soporna är bortplockade? Hörrni killar, Amber säger att det inte är säkert att hålla sjukhuset öppet när det ligger sopor slängda överallt. Bra tänkt, Matt. Sopbilen Gary kan rensa upp det här på nolltid. Tror du att allt det här beror på Gary, Amber? Det är nog bäst att ni åker och pratar med honom, killar. Hoppas att ni hittar Gary snart. Men se, där är Gary. Men vad gör han här? Har du lekt istället för att samla in sopor, Gary? Så vad är det som pågår då, Gary? Åh, har du varit sjuk hela natten? Ja, du har rätt, Matt. Vi får ordna så att Amber kommer och hjälper till. Du, Amber. Matt och Frank har hittat Gary. Men han är riktigt sjuk. Kan du komma till lekplatsen genast? Vad tror du det är som är fel med honom, Amber? Är han utarbetad? Då gör vi bäst i att kyla ner honom och tanka honom, inte sant? Tack, Frank. Matt, du har möjligtvis inte en reservdunk med bensin.
Det verkar som att Gary mår bättre. Wow. Du vill verkligen samla in de där soptunnorna, Gary. Du kanske kan börja vid sjukhuset. Amber var tvungen att stänga ner det tidigare för att det inte var säkert med alla sopor utanför. Härligt! Det verkar som att Bilköping snart kommer att vara rent igen. Bra jobbat allihopa! Bilpatrullen. God kväll, Charlie. Du, ta det försiktigt. Elkabeln. Nej, det verkar vara kabeln som ger ström åt gatubelysningen och trafiklyserna. Oroa dig inte, Charlie. Jag är säker på att vi kan lösa det här. Men det är bäst att vi gör något snabbt. Det låter som att bilarna börjar bli arga på varandra. Hej Matt, hej Frank. Precis de vi behöver. Lysarna har slocknat vid korsningen och det är beckmörkt där. Dessutom är det en stor trafikstockning. Titta Charlie, Matt och Frank är här för att hjälpa till. Charlie är jätteledsen att han drog ner elkabeln. Men han gjorde det inte med mening. Det var en olycka. Du behöver inte känna dig dum, Charlie. Alla kan göra misstag. Det verkar som att Matt har ett jobb åt dig. Du kan hjälpa till att ställa saker till rätta. Kan du hjälpa Matt att dirigera trafiken medan Frank ber Tom om lite verktyg? Hej Tom, ledsen att störa dig, men strömmen har gått vid korsningen i Bilköping eftersom kabeln har dragits ut. Har du något som vi kan använda för att laga det? Det är precis vad vi behöver för att sätta tillbaka kabeln. Tack Tom. Snyggt jobbat med att dirigera trafiken, Matt. Du kan nog sluta snart. Frank är tillbaka och han har verktygen som behövs för att fixa lyserna. Det verkar som att Frank kommer att behöva Charlies hjälp.
Kan du räcka över kabeln till Frank, Charlie? Kanon! Nu behöver vi bara koppla in änden av kabeln i delen som Frank fick från Tom. Snyggt jobbat! Ni gjorde det, killar! Matt har rätt, Charlie. De kunde inte ha gjort det utan din hjälp. Du gjorde ett misstag, men du ställde allt till rätta. Bra gjort! Bilpatrullen! Hej på er! Det är en underbar dag för en åktur, inte sant? Wow, se upp! Åh nej, Ben. Är du okej? Bra tänkt, Katie. Våra vänner i bilpatrullen kan hjälpa till. Hej killar! Ben har varit med om en olycka. Kan ni hjälpa till? Härligt! Nu kör vi! Skynda er, killar! Frank, tror du att du kan få bort Ben därifrån? Snyggt jobbat! Vilken tur att du alltid har med dig ett reservhjul! Det där är väl bättre? Eller hur, Ben? Wow! Riktigt snyggt jobbat, Frank! Vad tror du att det var som fick Ben att åka av vägen? Aha! Men var kom alla de där kulorna ifrån? Hector, kan du följa spåret från luften? Kom igen, killar. Nu ser vi var spåret leder. Men vad gör småbilarna där nere? Kulor! Oroa er inte, småbilarna. Ni är inte i knipa, men Matt kanske kan få titta på er kulpåse.
Där har vi det. Kulorna måste ha åkt ut genom det här hålet. Oroa er inte, småbilarna. Vi kan laga det. Bra jobbat idag, gänget. Hej då, allihopa. Hej då, mina vänner. Vi ses snart.